God morgon, god morgon och välkomna till kökets middag. Idag ska vi laga pumpa. Superfin grönsak så här på hösten. Vi ska rosta den i ugnen, ha med lite chili och lök och lite fetaost i den sen också. Sen ska vi steka torrdå, steka den gott och sen ska vi göra en grönpepparsås till också. Men jag fortsätter med pumpan här så länge. Ja, nu använder vi butternutpumpa här och det tycker jag är den bästa pumpan när man ska laga till rätter så här. Det finns ju andra pumpasorter också, de är lite sötare. Så den ska jag bara ha på lite salt och olja på nu och sen in i ugnen i 200 grader ungefär 20 minuter. Och sen sätter vi igång med grönpepparsåsen. Såsen. Då ska vi göra en grönpepparsås. Och den gör jag här nu som en liten rödvinssås först i grunden. Och det gör jag med lök och vitlök som jag kommer fräsa lite grann med grönpeppar i vinäger har jag tagit. Jag tycker den är mycket godare som ligger i vinäger än den torkade grönpeppan. Se till att få tag på det om ni kan. Kommer vi fräsa löken och grönpeppan, ha lite socker och lite tomatpuré, vinäger, koka ner med rödvin, kallfond. En supergrund sen som vi ska ha och fortsätta sen när vi bygger vidare på grönpepparsåsen. Nu har jag fräst löken och vitlöken och haft lite socker. Och sen har jag på vinäger så får det koka in helt i löken. Och varför jag gör det är för att ge lite komplexitet till såsen. Lite kropp och kraft i den. Ja, när nästan inte någon vätska finns kvar här i. Då har jag i tomatpurén och så får det fräsa lite grann. Och så är jag i rödvinet så får det koka ner lite. Och sen har jag på kallfonden. Och det är viktigt att göra alla de här stegen. Det kan ta lite tid men det blir ju en briljant sås som du kan briljera med sen då. Ja, oxkött då när man steker det. Det är ju som vanligt hård värme först. Nu är de här ganska tjocka, de här tornedobitarna. Så vi har olja först bara, så det får ta ordentligt med färg. Och sen, vad är en tornedå? Jo, det är mittbiten på en oxfilé. Så det är lite lyxigare än vanligt här. Så man skär lite högre bit. Nu ska man steka runt om. Först lite olja. Och sen går vi med smör och öser på tills den är klar 50 grader i mitten. Nu ska jag sila över såsen i pannan där jag stekte för att ta vara på alla smakerna. Och sen ska det avslutas med lite grädde. Och sen är det dags att bara lägga upp på tallrikarna. Middagen är hamn. Vi har stekt tornedå, vi har grönpepparsås, gaffelmosad pumpa med fetaost och sen så har vi på slutet lite bönor med pumpakärnor. Receptet finns på köket.se. Lycka till nu. Hej då!